Kan inte du berätta om dagens prestation? Ja, det jag har sett idag och de här två dagarna, det är prestationen av Tari som räddade partiet från, och ja, han hade väldigt svårt läge i hela partiet, men han lyckades med exakt spel och bra förståelse, som jag ser det, och till och med vinna partiet. Så det är, ja, bra förståelse, om man ser vår fotbollsspelare, fin bollkänsla i så fall, ska jag vilja säga. Väldigt bra. Ja, det är jag imponerad av, hur han spelar i svårt läge. Det är lätt att spela när man står bra. Det är svårt att, det gäller att spela bra när man, om man råkar stå dåligt, och det gjorde han verkligen. Spela bra när han var pressad. Han fick balansera på lina på 100 meters höjd utan skyddsnät, och han gjorde det fantastiskt bra. Så skulle jag vilja säga. Ja. Vilket drag var bäst? Nej, det var inget speciellt drag generellt, utan han höll sig levande när det var kritiskt hela tiden. Så att det är svårt att spela, måste jag säga. Svårt att försvara sig, men han gjorde det på uppfinningsrikt sätt. Och på slutet, jag tycker han vann väl förtjänt. Men om man gör så många räddningar, och ja, då, det är bra gjort. Jaha.